Hallå, Johanna här. Det har blivit dags, lite för sent men ändå, bättre sen än aldrig, att sammanfatta vad som blev läst i december. Ja, i december så hade jag väl en sån där läsmånad måste jag säga. Det blev tre titlar lästa. En som ljudbok och två i fysisk bok. Och vi börjar med alla svår älskling, eller hur? Jo, Frallan. Och Frallan har en hemlighet med text av Sara Olsson och illustration av Lisen Avbåge. För det kommer ju en fjärde bok av Frallan till min stora glädje, för jag älskar ju Frallan. Och här får vi lära känna Frallan och Frallans kusin. Ett litet barn som är född i Tyskland för Klaus, som är tillsammans med Frallans mormor, har en son som nu har fått barn tillsammans med sin man. Eh, och Frallan hon har en hemlighet men jag ska inte avslöja vad det är. Men eh, den tänker hon i alla fall ge mormor eh, när det är jul slash mormors födelsedag. För det är nämligen eh, samma dag. Så därför tycker Frallan att det är så fantastiskt för på mormors födelsedag då får alla presenter. <laughs> och det är ju för att det är julafton. Eh, och här har ni då uppe i hörnet det lilla skrikande barnet eh, som också ställer till det i relationen mellan frallan och mormor. Och som sagt, det har kommit fyra böcker och de blir bara bättre och bättre. Eh, och vi blev ju utlovade från början att det bara skulle bli tre, det kom en fjärde så kan vi hålla tummarna att det även blir en femte. Snälla, snälla, snälla Sara, för eh, ja, det här är Återigen en sån otroligt varm, rolig och mysig bok att både läsa själv om du är mellan 6 till och precis har lärt dig att läsa eller få den läst högt för sig. Ehm, och läsa själv, ja det kan du även göra när du är 33. Så alla fjärde boken, loved it! Min eh, andra bok var Sarah Morgan och hon är en favorit sen innan. Och precis lagom till eh, december så kom Tre systrar och en jul att minnas. Eh, och det här var verkligen eh, en av mina favoriter när det gäller Sarah Morgan. Vi har tre systrar, som eh, två av dem bor i USA och en bor kvar hemma i är det skottländska? Ja, skotska högländerna. Eh, och det har blivit jul och systrarna från USA kommer hem eh, där en av dem är liksom mindre framgångsrik och mamma och eh, vill liksom tillbaka till karriären. En annan har inga barn eh, och den tredje lilla systren då, hon känner sig väldigt fast i att förväntningarna finns att hon ska ta över mammas kafé och sådär. Eh, och det här är, förutom att den handlar om jul, så tycker jag att det här är en bok som går att läsa när som helst. Jag grät hysteriskt mycket när jag läste den. Alltså det är ju inte en eh, klassisk roman som Sarah Morgan brukar göra men däremot en fin relationsroman. Eh, och jag grät för igenkänningen med den äldsta systern och den här känslan av att inte var liksom tillräckligt eh, duktig eller en tillräckligt bra syster eller vad det nu kan vara. Det var så otroligt fint skriven för hon känner sig... Eh, när barnen var små så dog deras föräldrar och eh, i en olycka som har med... Eh, de var bergsklättrare eh, med en lavin här för mig. Eh, och Det gör att de adopterades av eh, den kvinnan som de nu ska åka hem till, Susanne. Eh, och eh, hon adopterade dem för hon var bästa vän med deras mamma eh, och den här äldsta systern hon känner liksom att, eh, ja, men att hon inte är värd att älskas och, och så där och familjen har alltid försökt att tala om att vi tycker jättemycket om dig och hon känner inte det. Eh, ja men det var bara en, en sån otro, pro, positiv överraskning. Eh, jag har ju läst och gillat Sarah Morgan förut men det här var liksom en, en fulländad relationsroman på något vis och så finns det ju kärlek och allt det där härliga också för att eh, ja, det kommer en författare eller bergsklättrare från, han är väl också från USA eh, och liksom bor som inneboende eh, Ja, och lite annat, så här, familjehemligheter som bubblar upp. Nej, men den, var bara, den var väldigt fin så att, den kan jag rekommendera även om julen är över så tycker jag helt klart att ni ska eh, ge Sarah Morgan en chans och den här ges ut på HarperCollins Collins Nordic. Alltså, det måste vara det absolut svåraste förlagsnamnet att uttala. Eh, men men, och sen så samtidigt som jag tog upp granen, jag har plastgran och började och klä den så lyssnade jag på ljudboken av Klubben av eh, Matilda Gustavsson och den är utgiven på Albert Bonniers förlag och holy moly, den var precis så bra som alla sa och eh, jag kunde inte sluta lyssna och lyssnade på den under två dagar superintensivt. Pennlade mellan eh, fascination, äckel, eh, ilska, en typ av kamplust. Alltså, alla känslor fanns med under den här eh, lyssningen slash läsningen. Fantastiskt bra inläst. Eh, för övrigt inte av Matilda som själv. Eh, jag har glömt inläsaren men lägger in namnet här så ni får se det. Så att jag lyssnade på den och den funkade jättebra som ljudbok. Andra har läst den och säger att den är fantastisk liksom att läsa själv också. Jag kan tänka mig att läsa om den och läsa den själv för att jag skulle vilja göra lite anteckningar och det går ju inte riktigt att göra i ljudboksformatet men hur som helst. Det här är en bok om det som liksom Historien som Matilda Gustavsson gör för Dagens Nyheter om eh, de 18 kvinnor som vittnar om sexuella trakasserier och övergrepp av eh, kulturprofilen, också känd som Jean-Claude Arnaud gift med Katarina Frostenson, ledamot då i Svenska Akademin. Eh, det börjar som eh, det liksom skopet i Dagens Nyheter när de här 18 kvinnorna talar ut, eh, men sen så blir ju det här en mycket större historia. Och I boken så får vi reda på liksom hur Matilda börjar det arbetet och hur det går till. Vi får lära oss mer om kulturprofilen och hur han liksom... Eh, operator heter det på engelska, jag kan inte komma på den svenska. Men liksom hur han gick tillväga eller Hans, hans framfart liksom, i kultureliten i Sverige. Och det är en väldigt upprörande läsning måste jag säga. Och det är svårt att prata om den samtidigt som så här, hmm, jag vill inte berätta för mycket, jag har väldigt starka åsikter om det som tas upp i boken. Väcks liksom, minnen till liv av egna erfarenheter av sexuella övergrepp, inte av kulturprofilen men Ja, att vara liksom ung kvinna, eh, att vara ung kvinna i, eh, typ, inte bara inom kultureliten eh, för att jag tänker mig att mycket av det som beskrivs i boken kan appliceras på andra eh, sektorer också. Jag menar, vi lever i ett patriarkalt samhälle, där det är väl liksom ingen som har missat. Och att vara kvinna i liksom de flesta sammanhang kan medföra sådana här erfarenheter som personerna som vittnar i Matilda Gustafssons artikel berättar om. Men det gör att när jag läser boken så påminns jag om att det här är inte isolerat till kultursektorn enbart. Det här är liksom strukturer som finns även på andra ställen. Och därför tycker jag att boken kan läsas av vem som helst. Du behöver inte vara liksom kulturintresserad, du behöver egentligen inte ens vara intresserad av kulturprofilen som sådan. Eh, utan egentligen så funkar just det här profilen och så kan du bara sätta in vilket prefix du vill innan. Eh, funkar Sevine bra som bokcirkelbok tänker jag. Eh, och den blev också en av årets bästa böcker för mig. Men det pratar jag om i en annan video. Så december månad, tre böcker, lite andefattigt men å andra sidan det var jul, jag blev sjuk, jada jada jada. Eh, jag konsumerade en massa annan kultur förutom böcker så att eh, på det stora hela så är jag ändå nöjd. Men det var allt för idag. Vad fick ni läsa i december om ni kommer ihåg det nu när vi har liksom lämnat det bakom oss så får ni hemskt gärna lämna en kommentar och har ni läst någon av de tre böcker som jag pratar om så får ni gärna kommentera det också. Men tills vi hörs igen, som vanligt, så sköt om er. Hejdå!